Jag heter Kajsa, jag är 21 år och jag jobbar som snickare. Jag vill kunna hålla som byggnadsarbetare och kunna vara kvar i denna branschen ända tills min pension. Ska det funka så måste vi kunna ändra på vissa saker som vi stöter på under vägen. Jag tycker det är viktigt att våra politiker får reda på från oss att det är skillnad på att sitta på ett kontor i 50 år jämt emot att jobba på ett bygge. Det gör mig riktigt arg att tänka på att jag kanske inte kommer kunna ha ett lika bra liv som mina kompisar när jag är pensionär. Nu måste vi snacka om det här på kongressen. Detta är jätteviktiga frågor.